Så hade han varit stöpad så hade jag fan kunnat varit alltså. Ja. Kuken. Respect. Det är coming you. All step, all step. Han missar sin step. Taktik, eller? Det är vi klarar den på våran... Yellow, rush ups with me. Rush ups, ups with me. Det är inte rush, det är skitsamt. Nej, vi kör med yellow bara. Eller ja, rush på yellow om du vill. Rush ups, alltså, kom in. Yellow, chill. Don't pick now. Don't pick, don't pick. Don't pick, yellow. Okay. We will yellow. Fake ups. Yellow! Okay, you're fucking stupid. Oh, I'm throwing this game. Can you please listen to us? Nej, jag ups, sir. Jag är bakom, bakom. Kör. Är det jävla bot? Långa. Han är pisslag. Ja. Planta kort och bra. Yellow, do you have a microphone or a headset? Yeah. Do you hear what we're saying? Okay, system. Yellow, please listen when we call attack. No, I'm multiple. What? Mute only. Okay, you do you, man. Snyggt boys på B. Akta dig inte stack. En till. Jag går av fan. Bro. Var han fyra där eller? Mm. I see. Nice, släppa bomben åt sidan så ingen kan ta upp den där utan att behöva gå ur sin väg. Ingen med den. Tror jag att han inte blev vit alltså. Lämna banan. One push, apartment, second mid, street. Han var mellan husen. Hallå? Där. Och hjärnan nere, alltså smoke. Ja, gick han ner hela vägen? Jag måste gå ut bajsrunda. Jag gick bajsrunda. Ja, det var inte samma snubbe tror jag. Jag tror han kanske gick ner med bara. Snabb! Jag var inte runa. Streamer nu då? Ja. He was close, they boosted. Come on, baby. Tak typ eller? Jag vet inte, jag har hört folk hoppa, jag vet inte om det var balkonger eller... Jo, antingen under eller uppe. Backa där. Men lol, timing är ni. Ja, wow. Vad vann? Korta, korta. Sight, sight nu.
tower, bakom tower. Moppe. Satans. Jävla Vespa. 14-5 hits alltså med fucking Molotov. Är det 14 i en 5 hits? Ja. Var det Molotov va? Man brukar ju skada 20 efter en sekund. Ja. Hemma balla. Bort målet. En pit. En arch. Två en short. Eller lång. Två pit. Gul pit i hela laget. Bra jobbat. Han var uppe på muren innan. Jag tror han är nere nu. En till va? Tog inte bomb. Tvärtom. De brukar ju boosta upp på muren bland annat. Bland. Fortsätt axa dig inte om ni kan. Han backar kör. Jag ska hoppa kort då. Smoka långa eller men. Vi har en. Nu kör vi på short. Akta pit nu. Lång hörn. Bakom. Ja, sen smuk på bakom där då. Nej, han hoppar in i smoken precis när jag tar en fucking flash. Jävla timing. Ja, det var lite tråkigt. Jag fäller med spray på en balla också. Han hoppar korta, två på korta, han kommer fika mig. Jag lägger. Ja, han är inne i CPL. Fikar ut. Dubbel nej där. En AVB här. Han är på lång. Nej, just det. That's a boring ass nade. Han är kvar i appa. Som sätter mig direkt alltså. En var CPL och en var i korridoren mot balla. Jävla digelskinnarna och kapter. Bim. Det var trevligt. Två av oss. Let's go! I am throwing a grenade!
här i boyen. Du träffar med smoken, han hade fel. Jag vet inte, jag kastar en random bara för att plocka upp en ny. Han är poppins. Jag har 4 HP. Mollade poppins. Jag plantar i smoken, akta han är close runes. Shit, alla är redan släppt. Close CT. Flasha CT. Ja, alla är mot B. Akta med. Jag håller banan, jag har 1 HP och flash. Ja, jag är en för alla. Han pushar på. Jag vet. Död. Sight eller? Coffins. Sista. Han blir fast i. AVP. Han är låg. Gå igen, gjorde jag på honom. Nice. We must move. Det där kan ju bli mycket mer clean när vi är fyra mot den. Timing på att de pushar sådär alltså. Får du kämpa ballen då? De pushar bara nå. Asså. Jaha. Ja men jag tror det var någon. Nej alltså, jag sa inte till dig. Sen precis när jag skulle gå ner i boiler så smällde den målen där. Alltså precis. Så fort jag tänkte tanken så målade den. Fan, next level hack. Så, jag kan läsa min ölops. Nice. En lång här. AV lång. Jag målar. Kan vara Peter. Jag grupper in. De är korta. Var en meter låg. Har vi flash till korta? Nej, inte jag. Ingen har flash. Ingen någonting. Jag håller bara hus. Lågan är inte korta. Det är polare, jämmer sig bara. Korta hjälpet. En kommer korta, kloss korta. Nej, nice, sista långa. Arch. Spara av det. Nej, jag får fucking måla nice det här som inte så. Du har fått ML. Bra runda. Nemos på rusk. Bil också. Kan jag packa in lib? Ruins. Men, AV där piken. Så jag blir så lack!
tycker vi att det är fem där? Och så är det alltid jag som dör. Ja. Ja, vi var B. Jag har mid. Sista av Emil, från B. Emil, fucking skön. Okay. Ja, han är lång här. Eller var det du? Jag är lång. Emil. Jag hörde bara en av. Jag tänkte, för jag hörde skap så jag såg vart Emil var, så tänkte jag. Får du bara speedway? Fan, var han då? Han kanske var speedway och gömde sig. Emil gick, alltså. Var det långa? Var det långa vägen? Det var en break of defa. Han hade ingen att göra det. Han hade inte kunnat springa upp i mid för att jag sprang ner. Akta AWP mitt nu kanske. Spara en av er på det. Ja, det är sant. Han backar kört det. Bra res, riktigt. Side. Jag laddar dem. Ett till side. Backa långa. Lång. Pola har kort. Lång. Hur fan kan inte jag se han där? Shit, det var mycket skott där på A-site. Shit alltså. Teckningen är fortfarande bajs. Shit vad han inte dog den första stunden när du skulle planta ut. Mhm. Och så bara backa den enda långa här. Jag var fan nog gillar den. Så bra lira elva. Så länge vi vinner så bryr jag mig inte. Det är den. Som det där, minns när jag failade spray och sen dödade jag snurr med glocken på tröjan. Ja just det. Oh my god, du behövde. Så, vänta, det är ingen spik där. Nice. Jag död med den. Åka CT. Flash, det blir. En låg hus. Jag målar boll mig, vad är det? Ja, någon lång digel tror jag det lät så. Han var fucking... Vad heter det? Grave. De har en AK. Smoke. Jävla långt upp rör. Det är bäst. Galning. Smaka av botten med dem bara. Tackar en jubb också, första. Snäckt död. Läsa sätta. En, jag tror sista är låg. Läs det, säg K. Han har styr på. Ja, antagligen. Jag träffar några gånger. Stanna site, jag kan stanna site om ni vill hunta. Hunta ner den där jävla med. Start hunting, I hold the bomb, he's slow. Jag tror det. Bra. Jag har 54, sorry. Ska jag få dropper? Har. Tack. Ja, jävlar fan. Rassar du också det där att jag inte ens behöver tänka tanken fusk? Vad sa du?
Det är också det där som de som målar i boiler. Att så fort jag behöver inte stänka tanken liksom. Eller så fort jag gör det så händer. Det är magiskt. Magician. Flasha mot det, flasha mot det, backa bort, backa bort, backa bort. Kan vi inte måla runes också, vänta? Jag kan måla close, spel. Close av er, close av er, första eller andra. Lägg det in här. Jag vet inte fan alltså. Jag är med. Smoka sig. Mörka. Död mörker. En CT. Död andra. Det är dålig smoke CT. Ja. Flasha CT. Håll CT, håll CT, håll CT, håll CT. Yes, jag håller CT. Jag håller banan. Jag har runes. Jag tror han är close CT alltså. Check banan va. Jag håller banan. Jag har jobbat din jävla liv. Banan. Banan. Thanks, gott, David. Tack. Kul, ett jävla CP alltså. Ja, först jag bara, ja. Man först får inte vara toxic. Först håller han smoken, så jag bara, ja men håll banana. Nej okej, håll inte banana. Då går jag mot banan, då kommer han där och då släpper han smoken. Jag lät det som jag blöder. Nej alltså, han gör tvärt emot vad jag säger. Man är mute det. Ja, jag vet. Ja, det är också gjort. Alltså, det är röst Stefan, jo det är röst Stefan. En långa vägre. Det är ingen behöver, det är ingen behöver. Du är inte jobbig röst, Emil. Långa vägre. Jag tror han måste ha träffat mig. Jag har sagt en på sajt. Åh oh, jävlar. Man får med genom smoke, en lång. Jag blir spammad igen. En sight också, och en lip. Bra. Långa lip. Jag är två på grabbar. En kom arch. Lib kanske. En var B med digel innan. Ja, man kanske kommer lite. Ja, det är sant. Långa, det är gällan för AK nu. Han säger vem. Jag måste ändå springa på något stöd. Jag tror jag inte är med. Han står i arch. Vem på långa. Long last. Långa. Maybe arch. Gick det bättre? Ja, man vet ju inte liksom. Man vet ju ändå. Behöver han droppar? Nej. Jag behöver en sus. Let's go, let's go! Hey. Ace! Wow! De kommer nöjda mig om jag antar alltså. Faktiskt sänka mig. En uppe sen, jag sitter på det. What? Ja, det är inte smak de la. Han backar nu, tror jag. Har han backat? Ja, inte hundra, men... Nej, kvart. Jaha, shit. Lång av er. Den backar side kort då. Bomben går iväg. Flashar över dem. Nice, Emil. Lova, nej. Short. Kör på honom, alla tre. Nej, spela slow bara. De hade en AV lång om du inte dödade honom. Ja, döda honom. Lång. Men lol, den där vinkeln. Det var sista AI.
Jag ska att han hoppar förbi för att så här undvika någon, sen steppar han ut ändå. Man ja, kollar. En långa. Lång. Framför grave. Jävlar. De har du. Framför dig. Nej, bra. Jag går ut. Jag går dit han inte går. Du som han går B, jag tar lång. Jävlar, det du går om han och fucking hatar dig. Ja. Jävlar, vad vitt jag. Nu går jag långa. Ja, jag ville bara titta mid, men jag fastnar här alltså. Close. Mid. En close mid. Död mid. B eller? Ja, det är B. Bobben med. Nice, vänta. Bra. Uppe. En, visst, en mid. Kan pusha bakom och se att det... Kära vän. Bakom du inte vill. Så dåligt! Träffar ingenting. Så jävla äckligt när man har en lurk. Great force, man. Nade mid. En UG typ. Dänkt med. Han är... Jag träffade en gång i kroppen, han är skallen. Tror jag. Två mid. Hittar på dig. Two mid. One dänk, two towards B. Vad lång är han? Vad är macka B? Jag gillar att han hängde med mig bara någon som bara taggade han. Vad fan skickar du för snap, Emil? Det är mitt nya sikte. Ja, men jag såg inte så att det var sikte, jag såg bara sin brevlåda. Ja men fucking Mike 10 brorsan. Ja. Bra vapen, så jag hoppar på den och kör vad man vill. Jag är fan alldeles för trött för det här. Förra gamet sög all jävla lust och must ur mig. Alltså det känns som ES-portalen är mindre toxic. Jag vet inte. Det här är ändå, alltså den här stämmen är ändå liksom näst högsta ranken på facet och är fett toxic. Säger ingenting, bara retry. No. Det brukar vara så att ju högre upp man kommer desto mindre toxic. Ja. Du måste close eller något. Nej, ah, nej, jag tog mutat. Får du bara spela efter hur han kör? Ja. Nu, fuck all us, fuck all. Fick någon spel för dig? Nej, jag var med. Det var bra. Två uppe B. Uppe bananerna. Jag ruttar fan. Jag backar mot sight. Jag vet mitt flash. De smakar mig. Ja, jag är lite på att du löser B. Någon i hus. Macka. En säkert mid. Dörren. Jag håller husen ut och kör där. Vänster upp mot banan.
Jag smakar långa igen. Bomben var mitt. Jag flashar korta. Bomben var där. Kan man fake oss? Ja, jag har 17 HP i bögan. Stöps korta. Akta banan, akta banan nu. En var boiler. En banan. Ja, de backar och löper till dig tror jag. Jag har på en 3K. Fitta. Den är jättelåg. Boosten. Där. Jag tror att det. Spånen båda låga. Ni alltså. Mörkade upp, eller pelade du? Nej, mörkade. Ja. Det är ingen tid att det. Bra jobbat boys. Snyggt Arvid. Fan vad de inte körde inte samma, de bara sprang en och en alltså. Så här långt mellan dem. Så var det ju såklart en grek som stannade i smoke och sköt igen. Det är alltid så när man ska göra smoke play, någon jävla jag som tänker. Jag droppar den rakt till någon. Jag tar den gärna om det är bra. Går han av nu, sa han det? Jag har ingen aning. Verkar som det gör. Kör bollen i den. Bra jobbat, jävla grek. En sekund mitt bro. Den är uppe i... Åh jävlar, han bara springer upp. Genom smoke. Mitten sprang tillbaka. Han är låg. Jag går. Det är lång. Tog en till uppe. Kan vara lång, ah lång. Eller uppe mid i alla fall. Förrös. Han hade bara makt 10. Jag såg ingen annan banan som fanns. Där du slutar till. Jag tror han hade bomben med ett öne. En kort där. Vad är det för smak? Är han i smaken eller nej? Nej, det var min smak. Jag failade. Flash B. Gå in nu. Banan av, banan av, banan av. Den andra är kanske halva skadan. Han verkar vara på sajt. Vänster sida. Av runes. Ny box. Sista var runes. Ja, fyta. Jag gick runt. Nice traded. 69 gjorde jag på. Nej, jo. Nej, han dog. Han som har räddat henne. Eller båda dog. Spela safe, eller? Gud kommer gå död dock. Ja, men han vet inte bättre. From another country. Flashar. De skickar ju typ in en snubbe här på att hålla lite. Snyggt där. Chilla på det här. Jag träffade. Gå och be med Håkon. Eller nu. Ja. Ja. Träffade han också. Lite vitt. Nob. Många kommer in. Det är ruins. Hoppa tillbaka på hold. Det är AMP. Jag visste aldrig. Fora, aim punch, and ruins. En vid arch. Sätt det. Jo. Alltså, kom igen.
trycker jag till, eller? Nej, där någonstans, eller? Ja, okej. Nej, där är middle B. Yellow, why you buy, man? Every run. Måla bort dig, eller hade du med dig måla? Tre inne, en CT. Pool. Banana. De backar. UG, säck, banan. Släpp jag svar på Pool. Nej, Mach 10 var det, lol. Nej, men det ska vara något för det. Ja, där var det. Tänkte väl jag, vad fan jag tyckte jag hittade honom. Den där var tung ändå. Så vi är nöjda alla fem. Eller alla fyra på B då. Och sen så springer vi tillbaka. Sure thing. Alla vi fyra, let's go. Ja, bara springa ner där B. Han kommer hänga med. Det är bra, det är bra, det är bra. Stanna och vänder dem direkt, det är så jävla bort alltså. Sen är det ju jag och Razz måste komma på B då. Bra. Gå tillbaka, baka. Kan du komma och boosta mig? Ja, jag tänkte det. Jag tänkte det också. Smakar en banan, en banan. Här är på bilen. Flasher. Incendiary out. Grenade out. Deploying flashbang. Någon blev träffad av en nöjd alltså. Va? Ni är ju tre där. De är uppe med. Ja, okej. Målar här då. Välkom av, visst du. Ska jag vända B? Nej. Det är en till mot B va? Steps mot B. Ingen kort. Det är B. Alltså, visst du alltså. Varför pre-aimar han ens där uppe? Hans mate såg mig och drar ryggen till. Så jag sa väl newbox eller någonting bara. Fan, jag skulle inte ha lyssnat alltså. We save, man. Jag backar. Jag ska muta han alltså. En nere med. Var? Typ bajsränna. Ska du droppa en MP5 eller någonting? Jag droppar en MP5. Ja, tack. Tack, tack. Brans, vi försöker ta över bananen då. Jag målar. Ja, jag målar djupt. Ja, du målar djupt. Jag målar jag close. En hacksövhus. Jag smakade ju. Ska du boosta mig eller? Jag kan snabba oss för en för alla bara. Det gick vitt. Kört. Jag gick ut. Bra. Jag gick ner tror jag. Ja. En AV i mitt. Smoke pit. Samma korta typ. Kört. Kan
kan vara akta nappa. Hus, apps, AWP. Mm, den apps. Snyggt, sista apps. Sista apps. Såja, boys. Fan, bra, Tasbe. Jag köper en på det. Tack. Jag dropp. Ah, shit. Ja, jag tar den nu. Håller du djupt igen då? Ja. Throwing fire. Nu ser jag över många nu. Okej. Ja, jag flashar. Flashar, flashar. AVT-trappa. Molla långa. En close lång. En arch, en alltså långa. Nej, jag tror fan inte på det där. En är inte sett det någonstans. Han är pisslåg i hus med bomben. Vägrar vara död. Alltså man bara inte går och dör i början på varenda fucking runda. Come on, chop. Nu, USB-dinken kommer. Fuck vad låg han är. Ja. Jag tar 10 HP. En till. Kvitta en kloss. Jag har ju kvitt. Fan, tog den vägen sen då? Långa tror jag. Ligga akor där om inte han kastar bort. En pisslåg alla. Alltså det är så fucking... Sen vinner vi rest. Häng med bananen. Banan, yeah. Jag kommer gå ut och pika. Bianjanja. Han kommer målla igen. Mållad. Han kommer på det rösta. Ja, jag känns skönt. 3 mot 3. Det har liksom som slime. En bit strål. Men hur länge hjälpte du runda? Alltså de langar bara grejer. Ja, de får köra. Jag visste att jag klickade. Jag visste att det är bäst högt tag. Har väl en Jani som håller här? Ja, det är bra. Baxen vi frallar är 99 på. Nice val. Till Broskius. Nice. Till Broskius. Jag på sajt. Fuck what the fuck? Det här måste jag gräva av, tycker jag. Jag kan droppa av dem. Lägg upp en stabil på B och stäng.
Alltså det ska vara nattstängt. Morgonstängt. Vi hinner inte komma ut alltså. Vem vill ha den? Att jag behöver droppa eller vad? Jag är inte kul då. Ja, men jaha, du fick inte göra vapen alltså. Nej, vad lär du? Fan, sånt. Skämmet. Vill ha akorna? Gå inte ut i... Ja, visst är det. Gå inte ut i bananen, bara håll bänkan nu. Ja, men det är ju klart. Den är redan inne. Ingen till där. Lars här. Throwing flashbang. Grenade. Throwing fire. Throwing smoke. Grenade out. Kommer hörna nu. Deploying flashbang. Laying down smoke. Han är inne! Sete! 100% sete! Rapp, han pushar sete, Han smakar bort med Res. Ja, jag målade bort dem. Jag gömmer mig i mörka alltså. Kritvit alltså. One is in city, eller? Jag gömmer mig i mörka. Han är banan. Nice, bra. Bra. Han close mig, oh shit. Han var på. Bra. Bra. Han är vit. Put. Nice, easy. Ja, där. Snyggt. Snyggt. Easy, grabbar. Easy! Har du råd att köpa själv, eller? Ja då, jag behöver bara en fyr. Jada, Jocka. Jaha, ska jag få åka på en plötsligt? One star, champion. Throwing fire. Apten. Jag vet inte så för kallar en game för att kalla eller för den morsan. Långa är klart. Men de borde inte börja kuta upp där. Thanks for the flash, bro. Han kommer nu då. Shit, vilket jävla QQ alltså, han bara lägger en flash alltså. En bubble lugs. Flashbang. Som att köra då. Akta hus nu. Vad är det där? Åh, jävla bot alltså. Han träffar mig! Ja, mig med alltså. I have 15 HP. Very sad guy. Står bakom den här och späckar där, nej. Jag vågar fan inte stå vid new boxes alltså, för de kommer fan... De primålar allt det. Vad man ska kalla det. Vi går på det. De smakar av långa. Frågan om jag ska köra B alltså. Flasha korta snart. Nu. Två korta, Tor. Ena korta. Han säger, kommer de hit kanske jag kan inte nöja en blänt eller vad? Bommen där, bommen där, bommen där. Bra. Nice! Bra, balla, balla. Sitta av en, nej. Vad som ni vill ha det på? Vi har det, så skiter det. Bra runda, Tim. De lär lite knas med cash nu, tror jag. Jag tror en B-rulle. En maxad B-rulle med jag hänger med i början. I spjutspetsen. Shit, alltså. Lägg era först, jag kommer lägga mig korta nu. Incendiary out. Grenade out. Grenade. Steps. Second. Bra res. Det är bra. Jag grejer inte för mycket nu bara va. Det var en sån. Jag måste åka med och skit. Jag vet med. En meresklap, han kastade bomben till någon annan janne. Ja, vi pushar inte för långt nu bara. Nej, skit du. Alltså backa på riktigt. Backa seriöst. Jag pallar inte om vi torskar. Vad är Echo? Ja, men skitsamma. Ja. Båda ni dör och så har de B och så vinner de. Ska gömma. There's no stopping us. Ni som håller på kniven. Ja. Nej.
Sätt den nedför låspiken bara så har jag någon man pushar på. Spara en arm eller något eller något? Perhaps. Jag har 100 spänn så jag chillar. Ja, vi skiter i hämta, bara låt dem vara. Han får inga vapen då liksom. Slå. Försök att bara låta dem överleva. Han får inga pengar. Bara ja. Han insåg det själv när du sa det. Ja, det är Glock och Sus. Ja, precis. Hade han dött då så hade han inte haft vapen den här runden. Eller hade han liksom överlevt i runden? Ja, oh, han. Fucking B hoppade på honom. Vill ni maxa B igen eller ska jag gå av med? Maxa B börjar. Maxa B börjar. Go. Man köpte en auto eller någonting. Mm. Fem auto. En sekund. I alla fall. Throwing flashbang. Grenade out. Throwing fire. De mollar inte. Inga logs. Grenade. Jag smokar en djup, jag smokar djup. What the fuck? Lång. Alltså va? Det där var just fusk alltså. Kan gå. En balkong. Sight. Uppe balkong. Vänta då. En sight. Flashar den. Målar bakom. Jag borde smoka dessa. Åh, vilken flash. A sight, close. Lådan. Hus eller något. Vad kör? Vad är han fick mig på lotto, därför törs vi den. Han sprayade inte ens på mig, han bara... Han switchade target mitt i en spray och fick mig första skottet i HS. Tråkigt. Ja, som fan. Speciellt när jag var... Så, ja, han vände sig till 45 grader också. Jag har inga baller på det. Nej då. Nej, bra. Jag går långa nu. Jag smakar med... Steps hus. Kan jag med. Bomben hus. Köp han safe med det så brottar jag. Du låser från mörkan eller något sånt. Jag vet bara. Det var en jävla get right. Han acear mot Navi. Vad ska jag hålla jag är ny på? Korta eller hus då? Jag håller inte mid nu. Flash på B. Just det, Arch. Jag rottar lite. Okej. Okay. Håller du korta eller hus, Valle? Jag rottar nu, alltså långa är clear. Eller långa är öppet. Men... De smakar lång. Alltså, tror det. Jag smyger tillbaka Arch. Det blir Arch, va? Short, Molle, öppet. Short. Uppe korta. En fett lång. Och en till halva kvar. Ja, två, en pit och grave. Spara bara. Och du säger vad den där är. Fucka save alltså, det är inte värt det. Låt dem inte ens veta att du har den där. Nej, precis, de vet inte att du har den. De var en sån här grej, jag var irriterad alltså. Fett nice med lite... Ja, exakt. Man kan inte stå precis där man vill, utan det är alltid lite faktiskt. Så fick han 93 och dö liksom. Varför kan jag inte bara få dö den? Tråkigt. Mm. Jag köper fan AV så jag kan inte spraya. Nu blir det lost. Nu är det out. Nu är det AV. Nu är det fest. Nu är det fest. Eller så dör jag bara. Throwing fire. Grenade.
Alltså med... Du får pika dig, jag står och gör en flash bakom dig. Jag kommer flasha på dig så du får springa direkt. Ja. Om jag skjuter bara lägger. Smoka långa va? De flashar. Ja. Throwing flashbang. Jag fan. Throwing a grenade. Smoke. Det kan vara långt alltså. Lyft snack. Akta sätta boys. Vad du ser då? Ja. Åh ja. Släppa någon. Skoppa någon. Okej. Smoka sete. En upp med, alltså fucking lurker. Han gick mot säcken. Nej, upp mitt. Ja, kör. Fan! Vi bara spara igen och så försöka ta en rinda. Det spelar ingen roll. Vi får klippa tal. Banan, en. Ja, så att... Sorry. Så att det inte är något kul att göra. Yellow, please don't give to them open. Så där då, för att han kanske när jag pratar som... Glas, bra. Är det mer? Bara en till. Det är en bro. Ja, långt. Vart ligger den igen? Framför. Bomben med söken. De är VA för fan. De är uppe i topp med. Kan fortfarande bli VA. Släpp kort eller hus. Jag ska börja med oss. De är på fake som vanligt. Uppe mid. Ända långt. Kan gå CP. Bögigt. Jag kommer gå för en info play banan. Bra vart. Inte långa. Jag tror alla långa. Dinkad. Bomben långa. Dinkad. Nice. Bra. Oh, jävlar vad de kunde stratt... Nej, du ska skita. Ja, goddamn. Och när man tre level 10 på facet så borde man kunna en annan från Molly smak. Det är inte ens. Då prackar man grejer, vet du! Ja, nu har vi varit. Fan, vår halva! Mm. Tre rakt. Det är inte fan oss. Det blir ju på T på regular. På reguljär tid? Ja. Mm. Jag målar house. Ja, exakt. De boostar tak. Kort. Hör du det där Rus? Såhär. En och pusha på skallen. Han böcker tillbaka. Var du smoka? Ja. Nej, han hoppade ner där. Aha, we know where you are, bitch. Han är låg som fan. Kör. Han kommer pusha seten nu. Jag backade bort. Var det han som dödade dig, Val? Yeah.
Jaffes, ja. Eller? Tror du? Ni borde kanske jobba B, Emil och Play. Ja. Nej. Fittar det två till på B. En på A. Wow! Nej. Men han var inte låg ens. Alltså. Shit, jag träffade han bara en gång. Jag har 100 på någon låg. Jag gjorde 169 i 9, så jag haxade nog en del också när han svadade på. Ja. We must move. Borta. Plus. Ja, bra, bra. Gatt i ben. Snyggt, boss. 5 med 3 nu. Ja, chilla nu. Alltså. Vänta på alla bara. Snabba. Emil, vill du jobba hus eller? Wow, två på. Kör B. Go. Han ska hoppa site. Jag håller 3. Pouten. Eller på den. Bra. Kanske inte ska hoppa det. Jag skiter i. Vart är Mouten då? Han dog. Jaha. What do you say, man? What do you mean? Delete your fucking country, bro. Yeah, go chip up. Man, why mad now? Go win! En backade CT. Och plocka out då. De borde ha en kaffebar. Han var lib. Lib. Bra, nu vinner det här. Rakta tre pers B. Ska vi helt ärligt, jag tyckte de här var skitdåliga som CT. Alltså innan det blev overtime. Sen på T-rundan, de bara, oh fuck us. Vi kan springa igenom. Jag vet, jag linear over. Han pushar over till. Pushar han hus? Ja, han backar tillbaka. Oh jävlar, hoof. Smoke. Oj, nej. Sorry. Min mus fucking buggar ibland. Ska jag smoka långt eller kort eller? Ja, nu har vi short i peken nu. Graveyard pins. Oj, kef smoke. Ja. Ändå short. Ändå långt. En smokade långt. Valle! Bra. Långa. Flasha långa. Det där var inte en lång flash. Alltså helt enkelt. Lyft. Snäck. Träna henne. Snälla, ge mig bra spawn. Om inte han får dubbel AV där så yes, har vi den runden också, känns det. Om vi kan gå på. Ja, exakt. Det var blocka fucking retarded. Blocka mig inte. Jag ska springa rakt fram. Let's go, my friend. Jaha, jag tror du skulle. Rakt fram. Aha! Min jag har skjutit lite. Nej.
Snyggt, Emil! Bra skit. Jag är så kär i till balkong, asså. Det är ingen lång eller kort. Ska jag försöka smyga upp lången? Ja, visst. Throw in smoke. Alltså han vill typ köra bäven nu. Libba, två lång, arch. Båda av er. Libba och arch av er. On-site. Han baitar sönder mig bara, jag fattar inte. Mm. De sitter arch eller bara. Bit, bra. Gå planta. One more up. Vad gör han? Kolla din position. Så jävla bot, jävel alltså. Jag vet inte hur fan han... Sätta på mig i luften, fucking pås. Så jävla idiot. Jag har inte lärt dig det, Arvid. Man ska ju hoppa och skjuta dig. Då har skottet på dag. Jag har sparat pengarna. Ja, jävla tryhard, sasså. Den där snubben hade inte ens full kev, han som jag mötte. Så att en kul över skallen. Ja. För man förväntar sig inte en mack i smack 10 rush. Exakt. Bössan. Flashing mitt. Nej, det där det går inte. Det går inte. Det är på B bara. Är det right? Ja, han tycker det är bra. Nice, dude. Fuck. Jag vet. Han är igenom mot brand. Ja, bra. Vänta bakom containern. Fucking smoke. Nice. Sista var runes. Ja. Jag kanske håller det. Jag springer bakom. Snyggt. Arena. Tos for good luck. Nice, man. Throw in smoke. Fire. Kanske boostar jag törren. Boostar jag för fem? Ja, jag är väl där nu. Du solo där, Emil, så fall. Det är inga boost. Kan det bli. One coming towards B from CT. Jag kan hålla bak här. Jag kan hålla tre lådor. I don't have smoke. I smoke now. Beredd på traden om nu också. Nice. One more CT. Jag målar tre lådor, men det lär inte vara något där. Alltså han har... Ja. Vänta framför coffins. One middle low. Maybe come banana. Let's see vad jag har. Nej, han bara sätter. Banana egentligen. Nej. Bra. Jävla sega jävel. Fan ska han gå in nu? 99!
Tråkigt. Inte helt hundra. Alltså, fucking shit. Nej, det är tre banan eller fyra banan säger jag. Första ja, jag hänger med. Bara nej, det är ju poppa som har en kill alltså. Sen så backar vi och spelar vi tok save. Det skulle vara nice om gul gjorde det också. Safe! Kapten vet inte vad det betyder, mannen. Alltså han har ingen information alltså. Jag vänder det. De smakar upp mig någonstans. Flasher, flasher. Jättedålig smak. Jag smakar inte. Jag kan boosta dig om du vill. Jag står framför posten. Okej. Okay. You want to go on my contact? I shoot first, then you shoot, okej? Okay? Nice, Russ. Ett hopp, jag backar. Flasha framför dig. Backa in, backa in, backa in, backa in, backa in, snälla. Ja, men jag såg framför dig, jag kunde inte backa in. Alltså. Nice, va? Bomb där. Bomb där. Bra val. Tack. En pit, en balkong, balkong, balkong. Så fuck it, nej, jag orkar inte. Balkong korta, balkong korta, balkong korta. Han är dänkt, kört. Nice. Snyggt. Sista på plan, vänta på plan. Nej, jag ser krit vit, jag är krit. Vänta på plan. Bara chilla. We're talking to each other, it's okay. Jag är inget kvar. Det är väl kvar. Det är väl kan. Nej, graveyard, graveyard. Softa, softa, låt dem vara softa. Han är uppe till hörn i graveyard. Han var längst inne. Wow, spring alltså. Bort. Alltså jag orkar inte såklart. Jag står och håller hus hela fucking runden. Så ska jag bara lägga en smoke mot mid för att hjälpa er. Och då bara smyger han fram och bara... Ja, det, har, det där är vår runda egentligen. Vi två entries. Jag var hundra på att du skulle titta mot Emil alltså. Flytta. Inte kvar när jag slår på vad jag ser. Gjorde jag det? Bra. Okej, one second. Så, han hade bomb, han hade bomb, han hade bomb. Bomb när jag slår på. En balkong. Jag släpper. Jag chansar på att de kör av. HUR?! Jag kör beba för ner nu så. Tror du det? En korta. De mollar nu och grejer dock. Ja. Hus. House. Han håller hus. Hus. Bra val. En hus. Low balcony. Han hoppar ner. Var är toppen mid? En side pist låg han där. Kanske grön. Oj, sneaky motherfucker. Ja, jävlar. Shit, det var äckligt. En låg. Yes. Han ska upp någonstans. En banan. Ja, fint alltså. Jag tror... Ett HP! Fuck asså. Ska vi köra B istället då? Ja. Så kör jag. Det var random så mycket. Ja. Det var bra. Där tar han varvet nummer. Kommer de?
En i CPL. Inne i CPL eller? Jag kan ha någon ballen. Nös, short. Jag är så jävla vit, ser ingenting alltså. Smokar de långa eller korta? Inte långa, eller inte korta menar. Jättedålig locksmak gjorde de, fitta. Du är gamla. Flash ut boiler, jag är vit. Ja, jag är vit. Uppe. En sill kort alltså, wow. Jag trodde det hände. Uppe korta. Nej, det var smakat alltså. Du är så korta, nice. Sight. Long, long sight. I'm smoked. Safe front. Jag tror en ballen sight, men jag fan inte ännu. Nice. Sista ska grappa. Vi har snart långa. Knock it. Bankit eller? Nej. Nice. Nice boys. Good job. Cool. Tick. Oj. Varför ska vi ta med åtta för? Oj. Det blir det inget. Säg, vad säger du? Oj. Han vill passa här, jag kan inte önska honom. Fan. Jävla bot alltså. I need feed my dog. Fuck hans hund. Faktiskt. Fuck hans familj. Ah. Fuck hans släktträd. Vart är han ens ifrån? Jag vill inte ens kolla, jag kommer bli arg. Säkert en jävla fucking Moldavien typ. Guatemala står det på oss. Ja, han är då fan inte från Guatemala i alla fall. Han är så jävla ruskig så det inte går att bli mer ruskig eller Eastern European eller vad. Geospec fella. Roger that. Kebab. Kebab chichi. Fett gott. Aldrig käkat, vad är det ens? Det är fett gott. Typ som hjärpar. Tack Arvid för att du fucking berättar. Jag vet, vad är det för något som är? Det är fett gott. Okej. Okay. Det är så fett gott så säger det kryddor och hjärpar. Ja, det är fan. Det är Balkan hjärpar. Wow, två där. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Grenade out. Throwing fire. Smoke. Men, kan han måla mindre eller? Nu ska det brinna. Det är inferno trots allt. Botta ner hela min skärm gjorde jag också. Dubbeln. Flash upp med. Alltså han siktar rakt in i väggen, vad gör han? Take left side. Take left what? Yes. Hoppen här. Okej. Okay. Hey, talk. Teach me more please. Sight. Snyggt. Bra Arvid. Du överlever. Du tar en till. Inne sight. Inne sight. Nej, jag snickar jävla bort alltså. Tell me more of the play. Take left sight. Very good, nice. I understand. Take left, okay. Det är fett dumt att bara gidra nu när det är det sånt här läge alltså i MO. Så bro, jag fucking bryr mig inte. Jävlar, du skakar på benet, Valle. Skakar min fucking arm. Throwing fire. Throwing smoke. Flashbang. Nice. Fire us. Nej. Nu var det inte värt det plötsligt. Fuck. Ramp to one. Laying down smoke.
En var mätt. Ja. Upp korta. Jag är vit som fan. Alltså kan jag... Alltså jag orkar inte. Side short beat. Stay there. Det är ni två. Plant. Sex. Rätt kopplad. Alltså jag orkar inte den där fucking flashen! Jag hade haft båda. Så fucking irriterande. Nu har springa be alltså. Kolla då. Mollar de A eller? Ja, de mollar. Ja, det är tidigt. Där var den. Ja, det är det. Flytta. Jag tror. Jag är uppe, jag ser på. Jag tror. Släpp eld om. Om det är en till. Ja. De smakar. Ja, men de är inte pushat all right. Bra. Tror Marby. Åh, han är i mitten. Jag blir instad, finns ingenting jag kan göra. Pushing. En till. Nej, kanske, de kanske inte går. Tumor. Ja, bra. Jag är bakom slå. Bra. Bra. Nice. Nice. Fuck, vad viktigt alltså. Nu tar vi de tre sista som T. Kom igen nu. Kom ihåg, de kommer ha fem av PS. Ja. Ja, då vinner vi första runden så bankar sen och står de där med jävla fan bästa sponsor. Mannen, de kommer auto alltså grejer. Ja. Ska jag gå upp bananen? Jag mellan, fall. Har du någonsin smält någon förut? Visar man ju. Ja, jag har gjort det. Jag kan guida dig i smällningens konst. Jag målar hus. Grejen är, jag vet inte om man smäller folk, så du måste smälla nu. Häng inte efter close på någon, då kommer du bli nöjd av fucking AIDS. Nu hoppar han över till oss. Fuck. Jag släpper bra. Hora. Två i... Alltså att han bara kan prata alltså. Jag tänkte på någon snabb boj. Ett på huvudet. New box, go pick. Nice man. I'm throwing smoke. Två in i hus alltså, wow. Smoke. En CT. Wait. Vi kör hem. Jag sitter lite fast. Go. En går tillbaka. New box. Smoken kommer att försvinna. Han är new box alltså. Ja, jag har honom snart. Nej, för det är ruins också. Alltså. En CT. Help me. Ruins. Ja, jag vet, så fattar jag, måste... Time. One ruin. Oj. Rätta. Men jag kommer dö när som helst. Nice, va? Jag vill dö. CT, sista. Jämt. CT. Dash for ruins. Don't be... My first. Ruins. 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 Hjälp han då. Bra, nice. Jävla bot alltså. Alltså där spelade jag på att han skulle döda han efter, alltså ja, jag antog att jag skulle döda. Det var ju uppenbart att han bara reser jag bestämt. Kan jag skjuta honom? Good job. Åh jävlar vad det är laggat. Att dra och bada i en chaufför. Nice.
Bra, Emil. Nice, Sampa. Bra, Emil. Gobby, Gobby. Chill. Ja, gott som måste vi. Fucking vinna den här matchen. Okej, Purple Gobby. Gobby, Gobby, Gobby. Gobby is split. Är jag verkligen kring? Han har rätt om Gobby. Vapnen upp, vapnen upp. Blått, gula går först. Han är Ja, jag är clear. Ruins, ruins, ruins. Flera sight nu, flera sight nu. Då har vi nått, Bra Arvid. DTN, DTN, DTN. Jag vet inte om det var på boosten. Nej, det var det inte. Check bena. End ruins. Vant tycklig, vant tycklig. CT och ruins, ja. Nice! Oh, man, Valle. Iskallt! Såja, brorsor! Woho! Vem vill AV? Okay, chilla nu på något, alltså att nu nate stackar något sånt nu. Jag skiter fan i AV. Ja, alltså. Vi borde inte ha AV, fuck den alltså. Så, till gud, då kastar upp en flash mitt bara fort. Flash mitt, jävla plus. No, I think... No, flash mitt. Jesus, flash. Jag flashar nu. Jag vet inte hur man gör, man är fucking... Wait. Jag har kört. I'm holding the corner. Han har scout kört. Släpp det bra. Nej, det är omöjligt. Go very slow, hold and pick B. No... It's pistol B. You wanna go B? Alltså jag fattar inte vad han menar med sin jävla... Oj. Den är lång. Jag har flashmål och nej. Go B please, my friend. Do you want to go B or what? Ja, mitt. Nere mitt. Ja, han går igenom smoken. Släng undan vapen om du kan. Det ligger två vapen här. 30 sec. What the f- Orange, go B! Gå B nu, Arvid. Måla första. Så, hur kan vi döda den här fucking runda? Jag orkar inte. Varför går vi? Din flash fuckar hans liv lite grann faktiskt. Ja, men att vi blir två entries, eller de får två entries. Ja. Han gick ut short och fucking sköt mig i huvudet med en jävla scout. Ja, men du visste att han hade scout faktiskt. Va? Du visste att han hade scout innan det. Ja, jag visste det. Jag skulle sänka annars gång han gick ut, vet, som man tänker. Sen vart jag sänkt istället. Så det var dumt av mig, I know. It was not good. We have a favorable side. Fire! Grenade! Boosta här, prova boosta här. Nej, bara se ett. Åh, jävla champ alltså. Faktiskt. Fick vi? Kan ju vara att de har stärkat det. Snyggt! Gå alla tillsammans bara. Ha vapen efter. Jag mollar smakt sitt. Akta, det kan vara en jävel här nu. Flashy. Bra! Bra. Kör en jävla smak eller? Ja. Det blir desperat bort sig, banan. Ja, jag måste ju säga. Stanna på bomb, jag går och antar. Nice, jag ser det. Nice, bra. Nice. Vinner vi den här då kommer vi vinna tredje också. De var jättedålig bajen. Man hade två av oss själva. Ja, en av på B. Vad sa han? Hörde någon? Något med bla bla bla. What you say? I didn't hear, man. What you say, hello? Go fast B. Fast B, okej. Okej.
Hold post IP. Jag vet inte. Det är viktigt. Jag kan se spelet bak. Jag måste säga att det. Nice one. Jag tog det. Nice one. Dog sete. Sete, sete, sete. Jag till sete. Inte smokat. Ni har smokat. Ni har inte smokat. Nej, jag tar. Hjälp till att hålla. Nej, det är inte. Den sete löpte ut. Horrible tech, ruins please. Nice Emil. Bra Emil. Vem har smiter? Nej, inte hon. Save en tanke. Ja. Vi går tillsammans med. Fuck som helst. Ja, CT. Timing. Bra. Det är lugnt, vi har cash. Det är lugnt, vi har cash. Vi har svinmycket pengar. Ja, det är fett ovärt fan alltså. Nu alltså, de kommer att bajsa, de kan ju minsta typ maxa scouts. Ja. Ska vi bara löpa typ säcken midden alltså? Jag håller mig inte som vanligt. De där ju testa B. Säcken mitt eller? Vi gör hans öken ströt med. Nice Emil. Bra nice, Emil. Inte långa, inte långa, inte långa. Kör. Akta pit, akta stack, akta whatever. Jag plantar längst in i motherfucking här sömnen nu alltså, jag pallar inte bli skjuten. Har du skjutat? Jag sitter man. Archen. Archen ute vid bögaren. Chilla nu bara. Bra val. Jag är bort från åken. Maybe så. Så, det är en runda till va? Ja, vinner vi en till så. Ja, vinner vi en set runda nu. Helt bra. Mm. Fem autosniper stack. De är alltså, de langar ju så jävla mycket nades hela tiden, men de committar set så fan. Ja. Exakt, det är fett bra alltså, taktik de har när de gör så. Ja. Vi borde spara på våra mål och så skit ja, om faktiskt. Det blir så här CG. De bara baitar ut allt vi har och sen fejkar de på en sajt och kör den andra. Ja, nu är det ja men det är lugnt, det är lugnt. Ja, jag tänkte inte på det. Sorry. En hus, två hus. Jag är boostad på B. Nice. Jag sitter på lådan av huset. Jag har jättesmal vinkel B, jag ser om de springer upp på bilen. Nej, en hus! Sorry man, det var precis... Jag smakade den där. Ja, du. Jag droppar den. Korta, jag kan posta dig. Short. De har kutat kort oss. Let's say, short panel. Sight. Tack. One sight, one panel. Jag boostar dig. Fuck. Nej, 100% maj. Go play for A. Go play for A, please. Det är en chansning, men let's do it. Ni kanske springer med och nade eller någonting. Ja. Yeah. Så att de inte blir... Jag har smoke out och sniper nu. Nu ska vi. Vi står två långa här nu. Borgar. Borgar, snöar mid. Affirmative. Jag tänker. What the? Två med. Kommer short nu antagligen. Ja, långt.
save up for spray. Alltså han måste fucking skärpa sig nu. Ja. Alltså. Vad är det som går fel? Vad gör de? Alltså, han blir ensamrädd varenda fucking runda. Han går och gör något dumt och dör. Mm. Och sen är vi liksom en kvar på en vinkel och så går de tre där. Yellow, can you please try to play more defensive? Maybe help me. No, play defensive. You've been dying first. On CT side every round. Just let them go into our crossfire instead of challenging. Don't play solo. No help. Jävligt smutsiga lilla jävla... Riktig grek. No racist. Let's show them who we are. Decoy. Boosta mig här på hörnet bara. Här, där blir det så bra. Lägg all... Ja, det var jämnt, sa de kanske. Jag tänkte, kan jag inte boosta den om så tror jag inte. Ja, jag kanske... Jag har bara en på 9, det. Jag kan stå nere och... Fitta! Köra med. Två mot B. Balkongen. Ladda om då. Två låga. Ajajaj, jag har 11 uppe. Två är taggade. Ah. En uppe bil. Jag skiter nu på sig nu. Okej. Okay. Så långt ut. Jag ställer mig sagt bara. Vi borde bara hålla en fucking cross. Shit, lång är öppet. Han går tillbaka mot ena. Han går tillbaka mot lång. Okay. Jag håller bara om går ut nu. Smoke upp med. Håll def. Kör. Tror jag kör av. Det låter som att flash är skit. Akta husarmen. Flash B. Smoke B. Fitta. Molo B. De håller långa nu. Ah, shit. Kom igen, mitt. Fuck asså, det här börjar bli jobbigt nu. Ja. Fan, vi måste göra någonting nu. Ska vi byta possar allihopa eller? Ja, visst. Ja. Jag kan gå och be. Fuck asså. Kör du B eller kör du Ares? Jag går. Lång. Han kan boosta dig sen, var det? Här i CT eller? Ja, exakt. Oj, fuck, jag råkar lägga en bomb istället för fire, eller smoke. One bridge. Jag smokar första mitt. Bomben var där nere, second mitt. Okej, okay, jag smoke. En CT. Careful house now. En hus. Nice. One more boiler. Maybe help me? Bomba. Den korta. Borta plats istället. Nice. Pallas. Nice. Såja. Fan asså. Kommer bli B-hit nu alltså, jag känner mig fucking hjärta. Jag tror de kommer fejka samma igen som kör en B-execute. Jag gillar att den grinar om hälften i på andra sajten.
faktiskt. Ja, det är den här vi ser. Han bara, wait, I press teleport button. Maybe help me. Closer, eller jag vet inte, jag tyckte jag hörde steps. Ja, en var mur. Såg ingen i mid. Alla mid. All mid. Careful long. De är långa. Gå och speed. Fucking hell. Out one side. Fuck, Mattis är kort här. Short side. Båda kort. En på site bara. En inne, site, en pit. Sight last! Nice! Uff. Så det ser ut som att springer och skjuter. Så är det. Fucking C-skolan med Emil här. Ja, bara springer. Alltså det blev, grejen var Emil, jag hoppade upp där direkt. Så bara, jag springer det såhär. Jag bara, fan. Alltså, ja, då går vi någon annanstans såhär. Ja. Vi kör så mycket. My bad. Kolla det, master. Come on, chop. Det är ett risigt game alltså. Mm. Jag gör ju jack shit. It's entering. Grenade out. Smoke. Laying down smoke. Deploying flashbang. Jag smokar jätterångt ner i slopen alltså. It's entering out. Då håller man med här. Eller? Wow, one bump. Nej, kan jag inte göra det. Vad fan är det där för fucking pre-fire? Skämtar den eller? Asså! Det står i smoke. Short här, maybe. De pushar igen sin egna smokes up, ja. Long arch. De är så jävla duktiga. B. B. Maybe CT check. En CT över fan. One close CT. Ja men det är lugnt, vi är bra som T. Två T, ingen fara alltså. Nej, speciellt på T-sidan. Det är CT som jag knackar på. Två T är ingen fara, speciellt på T-sidan. Grafan, vi måste vinna det fucking game alltså. Vi ska vinna. Go with the fast take. Först mid. Vad du säger? Go fast? Yeah, go fast. First mid. Short? Push long, long. Smart short. Long, okej. Han sa first mid, så jag antar att han menar. Skål på att gå på. Vanlig. Ja. Det är också på att han vill springa med bara. Långa kloss. Go! Avel, arch. Balcony, two people balcony. One pit. One short now. Side. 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 En side on ocean. Bomb ligger långa nu mot side. Var det bara en på B den där rundan? De hade ruttat. Jag tycker inte vi ska köra snabbt så. Nej. Just play slow. Go for picks. Om vi kör snabbt så vi måste köra tillsammans. Let's go! Det hade han fuckat oss på. Om vi hade fått han med död. Nice. Ja, vi blev inte. Jag tänkte flasha då. Jag lägger bomben skit. Oj, oh, pushed! Oh, boily, pushed boily. No one long. Or maybe one from B. Contact is slow. One long.
låter det gå på grejer i hörs. Gå boost. Boost för fucking vart? Kort attack. Andra balkon. Akta inte han sitter på ballen. Under balkon, under balkon. Bra. Nice. Den långa. Den är typ lång. Jag kommer långa. Bra, Valle. Nej, ni får short. Move! Ser ingen långa. Idiot jävla. En lib. Bra, du fick han. Labla rib. En kvar. Sista långa arch. Long jump, vi går bredare. Jag ser dem, man korsar upp till site. Men vi går en shot. Jag kommer flasha korta sen, kolla. Kan gå korta. Bara gå upp på site. Ja, det tänkte jag. Kan vara hus också. Van där? Nej. Jag har din cross till site. Säger han eller? Ja, säkert. Jag kommer dö. Jävla fucking planta och inte bli skjuten i skallen, han bara står helt stilla och bara, vart då? Det bästa är att han bara vänder sig och kollar på det och sen taggar han. Nice, en till runda nu fucking grabbar. Alltså vilket jävla... Skärda. Det är över efter den här rundan när vi vinner. Ja, inte det så jävla bryt har du kanske skit igenom. Boy, jag fick. AVP on B. Alltså pushar vi AVP igen alltså. Ja men vi kan inte gå solo alltså, vi måste ha trades. Ja men jag har gått upp där varje runda och han har aldrig pushat förutom förra gången är det. Jag ser ju hacks också alltså, det är ju risky pushen. Tala inte i din favör alltså. Det är det bästa stället att picka bullarna med. Ja, jag står alltid där. Jag brukar stå längre bak dock. Typ där. Man bara ser huvudet. Vad gör vi då? Ja, någon måste fejka någonstans. Se åt gul och köra eller någonting. Nice. Bra. Bra. Snyggt. Nice. Tryck ut balle. Jag målar broken. Pit. Död balla, eller nice. Bit menar jag. Smoke upp på den. Sight är inte clearad men det fucking skiter i. Nice raids. Skyllan på dina raids. Den långa. Fjärran polare håller mitten. Ja han kan inte komma ut. Han går korta, han går korta. Nej. En går korta. Nu kommer korta, död. Nice. Han dog, Wes. Han dog. Ja, jag står spännande mål och bomber med skit i. Arch. Ja. Lökigt game alltså. Ja, det där var lökigt. Bra spelat allihopa, så helvete. Fuck, game of the year 2018 där alltså. Ja, oh, shit alltså. Hur mycket gick vi plus då? 40. Oh! Ja, vi hade gått minus 10 plus 40. Fan, vad gött! Knappt värt att kämpa alltså. Var det bara minus 10, jag borde lämna för länge sedan. Plus 40, tänkte du så liksom. Du, ja, hade du, hade alltså det här var fucking två games grabbar, det var två ja. Games. Ja, 31-29. 60 runder. Det här gamet tog